Då håller du säkert på med bråkräkning nu och jag kommer nu gå igenom en metod för att du ska få en större förståelse för hur man räknar med bråk. Och det går ut på att du ska ställa dig små frågor, så jag går alltså inte igenom exakt vad bråkräkning är, utan det får du titta på min hemsida och genomgånga det. Nu är det det här, ställa dig små inre frågor för att komma fram till svaret. Och då ska vi utgå ifrån exempel här. Och då har jag 2/5 plus 4/10. Vilket räknesätt är det mellan bråken? Ja, det är ju en addition här. Och addition och subtraktion, då måste du ha samma nämnare. Nämnare är nere, det är de där. De är inte likadana nu, men det måste jag ha. Har jag samma nämnare? Nej, det har jag ju inte. De är ju olika. Då måste jag förlänga, förkorta någon, något eller några nämnare. Här är det ju lättast att få den där femman till en tia. Och då måste jag ju gånga med 2 här. Gånga med 2 där. Och då måste jag göra likadant i täljaren. Vad får jag då? Ja, 2 × 2 är ju 4. Delat på 5 × 2 är 10. Och det var plus 4/10. Och detta nu har jag fixat så jag har de här är likadana. Nämnarna är likadana. Då kan jag bara addera ihop täljarna med varandra. Man adderar aldrig ihop nämnarna med varandra. 8/10. Detta kan jag sen om jag vill. Om jag ser det. Förkorta. Genom att dela med 2. Både i täljan och i nämnan. Så att jag får 4/5. Jag skriver 4/5 här. Så har du kommit fram till helt rätt svar. I nästa uppgift. 2/3. Plus 3/4. Ja, vilket räknesätt är det mellan bråken? Ja, det är en addition. Det vill säga jag måste ha samma nämnare här. Det har jag inte riktigt. Kan jag fixa 3:an genom att gånga med något tal så att jag får en 4? Eller tvärtom. Det går inte riktigt, va? Så här måste jag använda mig ett knep. Här måste jag hitta en ny siffra som är gemensamt med de här. Och om jag multiplicerar med 4 här. Och måste jag multiplicera med 4 där. Och multiplicera med 3 i det bråket. Vad får jag då? Ja, då får jag 2 × 4, det är 8. Delat på 3 × 4 är 12. Plus hade jag. Tittar jag på nästa bråk, på detta bråket. Där har jag ju förlängt med en 3. Ska vi se vad vi får där. 3 × 3, det är 9. Delat på 4 × 3 som är 12. Ja, nu har jag ju samma nämnare här. Då kan jag addera ihop de här 2 där uppe med varandra. Och då får jag 17/12. Och det kan man skriva i blandad form om man skulle vilja det. Och vad får jag då? Jo, då får jag 1 hel och 5/12. Så gör man där. I nästa, sista exemplet som jag har här, då har jag 3/7 gånger 1/4. Och multiplikation och division, då behöver du inte ha samma nämnare. Och det har vi ju inte riktigt här. Så då multiplicerar vi över dem där med varandra bara. Så är vi klara sen. 3 × 1 är 3, delat på 7 × 4 som är 28. Mycket enklare. Bra, hoppas det hjälper dig. Tack.